målsättningen med den här utbildningen är att ge dig verktyg som är hållbara över tid. Som du kan ha med dig i din livsryggsäck och använda dig utav i din vardag. För att skapa goda relationer, en fin kontakt med dig själv och en stabil kropp och ett stabilt sinne på så många olika nivåer. Vårt team består utav fantastiska människor som under sin egen livsresa har fått med sig så bra verktyg som vi kommer att dela med oss utav till dig. Varmt välkommen!